Rulla kameran nu. Gör det? Säkert. Okej, bra. Ja, kör vi in. När vi var ute på turné. Jaha. När Lars-Erik var ute på turné så hände det massor. Han har blivit en hejare på permobil han blivit. Men han är inte alltid så rädd med det där med farten. Så att det har hänt mer än en gång att han kört rätt över fötterna på mig. Fakt över så. Svälj. Försöka se ut som ingenting har hänt. Vi var tvungna att flytta fram mattan väldigt långt på scenkanten. Och mattan är helt svart. Scengolvet är svart. Och sen är orkesterdiket rätt ner. Så han pushar lite till. Och lite till. Och jag bara ser liksom... Och bara väntar, för jag ser ingenting heller. Jag ser inte hur långt det är fram till scenen. Varför ska man se den här föreställningen? Därför att den är väldigt underhållande. Och det är en historia som är fylld av värme, humor och en del tårar. Förstås. Jag tror att väldigt många kan känna igen sig. Nej, men det är ett ämne som man inte pratar om så mycket. Döden. Och det kan kännas lite obekvämt sådär. Men i den här föreställningen, som Lars-Erik brukar säga, så försöker vi att göra döden lite mera levande.